Hej, Erik här från Nylanders matte. Här är min matta Verona, en maskinvävd belgisk matta i polyester och polypropylen. Mönstret är orientinspirerat, ett form av medaljongmönster. Verona finns i två färgkombinationer. Det här är blåa och så finns det en som är mer röd. I vår webbutik så hittar ni båda bilderna på båda. Verona är en extremt tunn matta, men ligger ändå väldigt stadigt på golvet. Inte som en trasmatta att den skrynklar ihop sig. Just genom att den är stabil i sidled så. Och den släta ytan gör ju även att det är extremt lätt att dammsuga, torka av fläckar. Ta lite diskmedel och gömmet vatten och bara torka bort fläckarna. Sen är det ju så pass mönstrad. Skulle du få en kaffefläck eller en vinfläck som inte mot all förmodan går bort så döljer mönstret det mesta också. Om det inte är jättestor fläck såklart. Nej, en superhärlig god matta. Ingen mjuk och skön under fötterna utan hård, ligger bra på golvet, lätt att städa.